1977 så släppte spelföretaget Gremlin spelet Safari. Du spelar en jägare som kan inkassera 100 poäng för att skjuta ihjäl en orm, 100 poäng för att döda ett lejon, men hela 200 poäng för att ha ihjäl en noshörning. För att göra det hela extra spännande så finns ett vertikalt hinder mitt på spelplan. Både du som spelare och djuren som du ska döda kan passera genom hindret, men kulorna från ditt gevär stannar vid hindret. Flamingon som dyker upp högst upp i bild kan man inte komma åt. En spelrunda är 90 sekunder lång och det gäller att plocka så många poäng som möjligt under den tiden, alltså meja ner så många ormar, lejon och noshörningar man kan. Det som på 70-talet bara var ett spel är idag en olämplig förebild. Innan smarta telefoner och sociala medier fanns hade barns föräldrar ett visst ansvar som förebild. Men i en tid när vuxna är barn och barnen istället förväntas få sina värderingar från den populärkultur som konsumeras kan man inte tillåta dem att låtsas vara jägare ute i djungeln. Så för att säkerställa barnens uppfostran så har vi för en bättre världs skull nu klippt ner Kalle Anka på julafton med ytterligare 50 sekunder. Gott nytt år!